ville de att vi skulle köra. Nej, men det går ju inte. Köra in här. Det är lite speciellt. Men om det är fotboll eller vad är det, tror du? Ja, det är lite coolt, ja. Italiano. Och så får man med den här härliga trafiken. Det är ju klockrent. Det här är verkligen... Bara kolla in den här till höger. Bara. Han ska väl typ tanka eller någonting, men... Han är på fel sida totalt. Åt andra hållet. Men helt normalt. Och röker så. Liksom helt normalt i det här är så här, det här är helt normalt i Italien. Normal körning. Italiano. Det ser du visa respekt. Jag tror. Italiano är det. Ja, här kommer den på fel sida också. Just det, här parkerar de verkligen varannan bil här är ju på åt fel håll liksom.